Fredsoptimismen fortsätter och kvartalsrapporterna avslöjar hur investmentbolagen mår i oron. Välkomna till Börsfrukost. Halva april har gått, det är den 15:e idag och här i studion Peter Lindvall, förvaltare på Cavalier. Varmt välkommen. Tack så mycket. Roligt att ha dig här. Roligt också att följa rörelserna på börsen. Oljepriset, det backade lite grann. Jättestarkt Wall Street igår, men Stockholmsbörsen ser ut att vara lite av den försiktiga generalen här på morgonen. Ja, det har ju varit ganska starkt här under några dagar så att det kanske är sunt att det lugnar ner sig lite. Men hur tänker du när du ser på marknaden nu? Nej, men jag tänker det är många stora bolag som har haft en väldigt bra utveckling. Det är ju egentligen mindre än 30% av bolagen fram till några dagar sedan som har gått upp. De flesta har ändå gått ner. Jag tycker att det finns väldigt mycket billiga bolag som man kan köpa på Stockholmsbörsen som värderas mellan 8, 10, 12 gånger årsvinsten. Vi kanske kommer in på dem lite mer om en stund, men jag vill också prata om en del rapporter som har kommit här på morgonen. Det är ju framförallt många investmentbolag som har öppnat böckerna. Där vi ser att det är Öresund som slår index i första kvartalet. Six Return Index sjönk 1,2% samtidigt som då Öresunds substansvärde ökade med 9,4% under perioden. Scandinavian Standard, Ovzon och Ericsson fortsätter lyftas fram som vinnare och bidragsgivare till portföljen. Och den enda affären man har gjort här är faktiskt att man säljer Ericsson för 90 miljoner. Ja, man gick in vad jag förstår i Ericsson 2024 så att man tar väl hem lite vinst nu. Men vad tänker du, hur ska man resonera nu då? Vi har Öresund som slår indexen. Har vi fått Creades, Spiltan och VEF samt fler i olika storlek på bolagen såklart, men som faktiskt alla presterar sämre än index. Men jag tänker Öresund, det är kul att de presterar bättre än index, men samtidigt om man tittar längre tillbaks i tiden så har ju Öresund haft en lite svagare substansvärdestillväxt än i alla fall Investor och industrivärden. Men den handlas ändå med en premie. Så att jag skulle nog kanske hellre välja de bolagen med lite större rabatter idag. Och vad ska vi säga om Creades då? Substansvärdet där var minus 4% sämre då än Stockholmsbörsen som avkastade minus 1%. Här kanske vi framförallt fastnar på Klarna som ju är en stor besvikelse även om det är ett litet innehav i portföljen. Den aktien är ju ner 64% sedan notering. Då sa vd att det här är alldeles för billigt att sätta på börsen. Precis, det har varit en jättedålig utveckling för Klarna. Men nu så det har ju med redovisning att göra att man tar ju man får mycket intäkter och så tar man upp kreditförluster så att det kanske ser värre ut för Klarna än vad det är. Klarna har ju en väldigt bra tillväxt. Man har ju, jag tror 110 miljoner kunder. Jag tror att man har möjlighet att kapitalisera faktiskt på längre sikt. Så att jag tycker Klarna känns lite spännande men det är ju med en högre risk. Klarna mer spännande än Creades då kanske också? Ja, mera spännande, men det är klart större risk. Köper du Creades då får du ju många olika bolag då. Bland annat Avanza som utgör 53%. Ja, men exempel, om vi tittar på de här investmentbolagen som har kommit idag. Halva poängen med ett investmentbolag är ju att man ska sprida risken. Samtidigt så ligger Avanza och är över 50% i Creades. Ja, precis. Och det är ju flera investmentbolag som har kanske lite snedfördelning då, där en stor del av substansen är ett innehav då, och Creades är ju ett av dem. Så att äger man Creades då måste man ju ha, tycker jag, en positiv syn på Avanza förstås då. Vi ska återkomma till de här bolagen alldeles strax, men jag vill hinna nämna några andra nyheter också innan börsöppning. Nederländska ASML som tillverkar utrustning till halvledarindustrin har kommit med en rapport, redovisar ett klart bättre resultat efter skatt än väntat. 2,6 miljarder euro för första kvartalet och man höjer försäljningsprognosen för 2026. Man säger också att man har svårt att mätta efterfrågan. Samtidigt så märker man en minskad affär i Kina. Imorgon så kommer också TSMC med rapport.
Och så har IT-återförsäljaren Dustin rapporterat i sitt brutna räkenskapsår, så handlar det då om andra kvartalet. Det här var något bättre än väntat. De har minskat skulden och den organiska tillväxten är 4,4%. Det här drivs då främst av försäljning till stora bolag, och samtidigt som jag berättar det så öppnar börsen. Så du får säga vad du tänker om Dustin alldeles strax. Stockholmsbörsen stiger då, kanske inte det som vi hade förväntat oss, men upp 0,5% för breda index där vi har AstraZeneca, Evolution och Telia i toppen. I botten så är det lite blandat. Vi har Handelsbanken, Swedbank, ABB och Assa Abloy så här i starten. Du sa ju det, Petra, att du är ju i grunden positiv, och det känns ju som att börsen verkligen vill vara det. Ja, precis. Nej, men jag tycker det känns som att börsen är underliggande stark och vill upp, och det har ju pressats nu av Iran-konflikten, så att vi får se hur den löper ut där. Men jag skulle väl ändå gissa att man vill ju få en lösning på det, att det kommer en lösning, och då kan vi nog få en väldigt stark börs, tror jag. Öresund stiger 1,7%. Däremot ser vi att Creades backar närmare 1%, Fleri Flat VEF ner 2,3%, Spiltan tappar en dryg procent. Hur ska man tänka på investmentbolagen och rapporterna? Ja, med rapporterna, det är ju inte så stor dramatik brukar det vara i investmentbolagen, utan man redovisar mera substansvärdesutvecklingen som man kan ju kanske räkna ut innan om man har lite koll. Så att det är sällan några överraskningar i de bolagen då, men man kan konstatera att flera av de här handlar sig till väldigt höga rabatter. Och vad det nu kan bero på, men då försöker man ju till exempel att köpa tillbaka aktier då, som Spiltan Invest gör. Det är ett sätt att få ner rabatten på sikt då. Men det viktigaste är att man har en bra substansvärdestillväxt över tiden. Det är det som är det viktigaste för alla de här bolagen. Ja. Och om man tittar på det som rör sig mycket idag, så ser vi då Dustin som rusar på sin rapport och är upp över 9%. Det var ju ganska mycket positiva tecken ändå, tycker jag, i rapporten. Lite positiva tillgångar. De har ju varit pressade under en lång tid och tvingas att nyemittera. Så att nu är balansräkningen i bättre skick. Skuldsättningen är lite lägre, men det är ju, jag tyckte jag läsa 2,7 gånger ebitda. Det är ganska hög fortfarande då liksom. Men vid en lönsamhetsförbättring här så kommer det se mycket, mycket bättre ut för Dustin. Jag tror att de har i grunden en bra affärsidé, även om det är hård konkurrens då. Men nu kommer det med AI, det kommer ju Windows 11 som hjälper dem, tror jag, under det här året. Jag ska också rätta mig själv och säga att börsen är faktiskt svagt ner 0,1%. Vi har haft lite problem med inför de senaste dagarna, men så att börsen öppnade då som väntat. Men vi kan ju då se ändå att i Dustin så har vi en positiv reaktion. Även i guldbrev har vi en positiv reaktion. Det är också ett lite mindre bolag som har rapporterat idag. De kom ju nyligen till börsen. Guldfebern som råder hjälper nog bolaget. Under första kvartalet så ökade omsättningen med 86%. Sen så ser vi ju stora lyft i Dometic som lyfter över 8%. Husqvarna och Thule stiger också där runt 3% vardera. Vi har ju fått höjda med lite varierande rekommendationer för just de här konsumentbolagen, och det känns ju som att även här kan vi skönja någon typ av optimism. Ja, precis. De har ju varit pressade och man har ju liksom väntat på återhämtningen liksom väldigt länge. Jag vet inte hur många gånger Juan Vargas på Dometic har sagt att snart vänder det, och det sa han inför det här kvartalet också. Och sen kom Iran-konflikten då. Och en inställd utdelning. Och en inställd utdelning, ja precis. Ja. Som följd av att den här osäkerheten då. Men om man lyfter blicken och då tycker jag att Dometic ser ju väldigt billigt ut. Sen har de en hög skuldsättning då, men jag tror att de kommer inte behöva nyemittera
Så att det kan nog bli en väldigt bra utveckling i den aktien. Mm. Men hur mycket tittar du på bolagens skuldsättning i det här läget? För när vi ändå har vänt tillbaka till att prata om att Riksbanken sannolikt kommer att behöva höja räntan igen, då tänker jag att skulden återigen blir mer på tapeten för investerare. Ja, men man måste ju alltid vara lite försiktig med bolag med en hög skuldsättning. För det ser man ju så fort det blir lite svagare konjunktur eller någonting händer, då blir ju marknaden rädd att bolagen ska nyemittera. Och det fick ju Dustin göra till slut, så det blev ju en katastrofutveckling för den aktien. Nyemissionshotet ligger lite över Dometic. Många tror ju att det finns en risk för det, och det finns ju såklart en risk, men det pressar ju kursen så länge det hotet finns där. Så att jag tror det är bra att ha koll på skuldsättningen och vara medveten om det när man köper en aktie. Mm. Och när man köper investmentbolag, då är det viktigt att hålla lite koll på premien versus rabatten. Ja, precis. Liksom, för en timingfråga tycker jag det är viktigt att ha koll på rabatt och premie. Men sen långsiktigt så ska man ju liksom ha en uppfattning om den bedömda substansvärdestillväxten. Alltså hur bolaget utvecklas och lyckas utveckla sin substans. Men till exempel Latour var ju hade en premie på närmare 90%. Link hade ju vid noteringen också en jättehög premie. Liksom. Så att vi tecknade inte Link och vi sålde alla Latour, men nu handlas ju Latour till en premie på 1%, tror jag. Så då har vi köpt tillbaka dem. Ja, men exakt. Och här har vi ju då en lista på de investmentbolag som ni har i er investmentbolagsfond, där vi ser nuvarande då rabatt eller premie mot med femårssnittet. Exakt. Och vad blir det då som du sa, Latour, du pratade om Link. Ja. Är det som blir intressant att plocka upp i det här läget? Ja, men jag tycker det. Om man tittar på Latour så har det varit en femårspremie. Det är längst till höger där på 33% och nu är det 1%. Då, så att det är helt klart bättre ur det avseendet att köpa Latour idag när premien var 33%. Sen är det intressant att se Investor också som är någonstans där. Det är ju en låg premie nu. 11% femårssnittet och nu är det bara 3%. Ja, rabatt 11% och nu är det en rabatt på 3% då. Samtidigt som Investors liksom, innehav som de har är väldigt högt värderade som Atlas, ABB och inte minst Saab också då. Så då har vi varit lite mer försiktiga med Investor, så vi har minskat Investor. Men om man ser på den här bilden så ser man ju också till exempel att det har varit en ganska stor förflyttning i Bure. Men det tänker jag att där har ju det kanske att göra med att de har haft det ganska kämpigt med en del av sina innehav. Ja, verkligen. Nej, men de har ju haft kämpigt med flera innehav, har ju handlats historiskt med en premie. Men nu så, vi har ökat i Bure. Vi tycker ändå det är spännande, fina innehav de har där. Så att vi har bedömt att det är ett bra tillfälle att köpa Bure. Men varför ska man köpa investmentbolaget och inte börsbolagen? Det finns ju flera skäl. Det är ganska bekvämt att köpa ett investmentbolag. De har ju ofta väldigt duktiga företagsledningar och som gör affärer och då övervakar och bevakar innehaven. Köper och säljer och så kanske de köper något nytt innehav som man inte kan köpa själv. Så att investmentbolag har ju varit en väldigt bra placeringsform och det tror jag det kommer fortsätta vara. Och för jag vet ju att, nu hoppar jag lite, men Latour till exempel som vi pratade om. Jag kommer ihåg att redan för liksom ett halvår sedan, nästan ett år sedan, då så satt vi och pratade just om hur de handlas nu jämfört med det historiska snittet. Och det kom liksom inte igång. Nej, precis. Nej, men vi började köpa tillbaka Latour under hösten. Premien hade ju gått ner och vi har fortsatt att köpa Latour då, så att, men vi bedömer ju att det är väldigt fina innehav, både noterade och onoterade innehav som de har. Och sen har vi sett ganska bra insiderköp i Latour också, som det stärker oss. Ja. Jag tror.
Ja, men håll utkik efter insynsköp, håll utkik efter skuldsättningen. Absolut. Så kan man konstatera. Ja. Tusen tack Peter Lindvall för att du har varit med den här morgonen. Stort tack också till er tittare. 11:15, då är vi tillbaka och då blir det något av en specialsändning av Börslunch. För då drabbar nämligen Öresund och Creades vd samman här. Då får vi höra lite mer om hur de ser på marknaden och på innehaven. Det vill ni inte missa. Stort tack för nu. Det här var en produktion från EFN, ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.